fortsätter min följe. I en gammal skolbyggnad i Hälsingland dit Petra precis har flyttat sin ateljé. Men den här speciellt skulle jag vilja visa. Det här är nämligen den som är bra från i skogen. Det är hon överöver Mala som har med. Du kallar den hon. Det är hon. Aroa heter hon. Alla hennes rätt konsert får både namn och poäng. Och en historia jag tycker. Vem hon har varit och kunde ha varit. Det känns att det är jag när jag berör henne och kan ha varit och vem jag tycker hon har varit. Petras konstverk är inte bara konstverk. De har andats, haft känslor. De har varit individer. Och i Petras händer är de nya individer på nytt. Det här är en mor som jag har varit på och skär ut detaljerna här i honom och skriver lite kramiga. Och det behövs ju en hel del skyddsutrustning när man jobbar med det här. Det är skyddsglasögon, öronproppar och mask för allt brand. Och sen så har jag en insidan sugare som suger upp. Hur mycket rock'n'roll är det i det här liksom? Det är jättemycket rock'n'roll. Det rockar jättemycket. Det glammar upp dörren lite ibland. Där. Det ska vara lite glitter där också. Jag har svårt för det här att man, bara för att man har ett visst kön och en viss ålder, man ska vara på ett särskilt sätt och bete sig på ett särskilt sätt. Vid en sjö i Skövde placerade hon sin badtant Anna-Greta tills någon tyckte att hon skulle bada på riktigt. Några lemmar föll bort och nu ska hon lagas. Hon är ju en av de här riktiga livsnjuterskorna. Hon nöjer sig inte med de vanliga tantsysslorna, utan hon ska ut och nakenbada mitt i natten och hon ska dricka vin och hon ska ha det bra liksom. Hon skäms inte för sig heller. Beata Ström heter hon och är psykolog, föreställer jag mig. Men hon har också det här lite katiga rekrytungan och man vet inte riktigt om hon kanske börjar på att bli dement eller om hon bara är katig liksom. Det är lite svårt att säga med just henne. Det här utställningen som är här nu.